Och någon jävla anledning så är ju Tibet i konflikt här. Det förväntar jag mig inte, men tydligen så ser det ut så idag. Ja, mycket bättre. Med det breakthrough, yeah sure. Jag antar att det skulle vara bra att ha scoutser, du får ju movement. Så där blir vår nya, det är vår officiella stridsvagnslirare. Ni kommer garanterat behöva ett sjukhus och ni kommer troligtvis behöva ett logistikkompani. Så, nu har vi två officiella arméer här. Nu ska vi bara få igång vår motorized när det väl är dags. Som jag inte vet om vi ska klämma in den vanliga armén eller om vi ska... Åh, oh, small arms firepower, perfekt. Då kan vi dra den sista här. Om vi ska glömma in i den vanliga divisionen eller om vi ska göra motorized brigader. Jag tror att motorized brigader blir de bästa. Men vi kommer behöva lite mer points. Det kan vi få om vi börjar kriga med... Åh, god, nu är det så lite farligt nära Sverige nu. Vi är faktiskt neutrala. Fortfarande, så jag tycker inte ni ska vara allt för elaka mot mig här. Ja. Firebrigads, perfekt. Då är vi snart färdiga. Det betyder att vi inte kommer researcha det utan att fucking kunna få den där rabatten på ett. På grund av att vi går för fort och research. På grund av att vi har så jävla mycket rabatt. Oh baby, oh. Så basically om vi skulle göra en tar den där grejen som gör att vi får 50% lite så kommer vi fortfarande ha jättemycket över. Hey, fuck off. Norway joined allies. Jaha, de förklarar krig på... Oh god, ni förklarar inte krig på Sverige nu va? Tyskland? Ja fan, ni har konflikter som det är. Inte bra kommer Sverige. Jag tänker inte göra några jävla allies så det kanske händer att jag gör det automatiskt. Kan ni bara få Frankrike och kollapsa? Come on man. You know, just attack them, you know. Break them down, kill everyone. Åh, får de gräva ner sig ännu bättre. Bra, du kan ju gräva ner mig och låtsa som att ingenting händer. Vi kommer ju sätta igång vårt nuclear program så jag tror att Sverige väldigt fort kommer kunna få igång kärnvapen och sånt. Jaha, det är så att ni har bråkat om lite konfliktområden. Ja, 2% till 65% rabatt på all research. All research. Kan ni tänka vad dyr han har varit utan den här rabatten? Var det 600 dagar? Oh, research time, research time, research time! Ja, inte research time. Vi kommer försöka sno på oss rabatten på det där. Men jag antar att vi kan ta encryption och sånt bara på grund av att det är snabba deals. Men samtidigt, vi borde verkligen sätta igång industrin för vi har halka efter. Så vi tar den här på 50% så vi får igång lite mer. Kan vi bygga mer fabriker i varenda jävla stad? Vi har faktiskt ganska mycket folk över så vi skulle kunna, om inte de har någonting emot, klämma till en till armédivision här. Och så skulle vi kunna addit till den här. Typ ta bort dig här, bara remove så points, perfekt. Ni tappar lite där, så drämmer ni igång det. På grund av att ni borde ha ett signal company på grund av att ni är så snabba. Det har redan kastat 15 points, så vi kan nog börja, nej vi kan inte klämma vidare till. Så vi får spara den som den är helt enkelt. Men vi kan då dock börja producera dem, då vi faktiskt har dem. Och så säger vi att du ska producera så här, och ni ska producera så lika mycket som de här vanliga. Så vi ska ha en jämn fördelad armé. Åh, oh, vad saftigt det kommer bli, undrar vår manpower kommer klara av det. Legionary Roman är joined, oh god, den är in i racen nu också. Vi skulle basically kunna sätta de här vapnen och du kommer föra alla andra, men jag menar piercing nu på 100%, that's pretty good. Det vill säga att vi får 100% på vad vi redan har och jag menar, ja, allting som kan spränga fiendens stridsvagnar. Hallå, ska inte ni typ byta här eller är det någon sån här jävla nisse ni har tryckt in här eller? Nej, ni har ingen nisse här, är det den här jävla grejen? Åh jävlar, black shirt naturalism. Ja, jag antar att det är den som har gjort det. Huh, would you look at that? Tydligen så hatar de oss efter att vi typ bad dem dra åt helvete när de behövde oss som mest. Och så svarar vi för sent på det här meddelandet. Mm. Sweden equals terrible idiots? No, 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 no. Så nu fick vi de här doktrinerna gå mycket bättre. Nu behöver vi inte bry oss om det. Nu skulle vi kunna satsa på bättre stridsvagnar här. Och god, vi tjänar så jävla mycket på allting. Jag vet att vi skulle kunna sätta igång och faktiskt producera flygplan. Okej, jag sätter igång ett flygplan och producerar. Jag vet att ni har suttit och skrek en halvtimme nu. Med World War One flygplan. Ni får ett flygplan och det kanske produceras snart. Se inte överhuvudtaget, perfekt. Och vi kommer göra om de här Scania-bilarna till mycket tyngre. Till mechanized istället, lite tyngre grejer, lite hårdare smäller. Alltid så får allting att fungera mycket bättre. Åh, titta, en vanlig infanterinisse i en väg med dig dit. Se, alla resurser är fyllda så det är bara basically att de tränar. Så vi kan ju sen göra att de tränas mycket snabbare med våra... Oh, vi har 20 points igen. Det betyder att vi skulle kunna få det att bli officiell här. Vi har ett signal company, men du kommer garanterat behöva en logistik. Du kommer garanterat behöva en maintenance och allt sånt där. Och field hospital. Du skulle nog behöva allting här, men nu får vi drämma igång dem. Vi kan drämma igång här. God, 500 points. Vi måste tänka på att vi måste försöka få ut USA innan det är färdigt. Vad fan, Tyskland har inte klämt ner Frankrike. Jag går nästan med Allies och dänger ner det. Eller Sovjet då, för då kan jag bråka med Allies mycket lättare. 200 dagar bara dit. Vi ska ju nog garanterat få igång den så vi kan lita på våra stridsvagnar mer. Heavy firepower är helt färdig, så nu har vi ingen anledning att vara här inne längre. Det är perfekt, för då får vi en research fri som vi skulle kunna sätta här borta.
Efficiency, ja, och vi skulle kunna gräva mer resurser. Jag tror att det är bättre att vi blir färdiga med det här så vi kommer åt construction ännu mer. Vi får ju ännu mer koncentrerad industri och vi bygger industri jävligt fort för tillfället. Så, jag menar 100 dagar till nästa, den dealen tar jag. Allting så vi kan bygga mer fabriker. Vi är så i helvete förberedda på det här kriget så det skriker om det. Mycket mer än vad alla andra nationer brukar vara. Titt, vi kan faktiskt klämma upp en till här uppe. Ja, det gör vi. Vi får komma ihåg att vi måste lämna plats för nuclear reactors och Skåne behöver så jävla mycket så vi kan lika gärna hiva in det som finns. Ja, titt. Uppfärdigt! Det finns inte en enda jävla stridsvagn eller bil där, men då fan sitter vi och producerar den som i helvete. Är det någonting vi saknar? Nej, nej, nu ska ni komma ut. En bättre panser. Backhand blow. Vill jag ju ha en jävla rabatt där, så den är färdig på en dag. Så. Ser ni kraften? Os rabatt! Det här är fan Ica-rabatt 500. Vi skulle ju egentligen klämma på den här, men här kan vi sätta 100% rabatt till nästa. Oh my god, vad långt före vi ska komma. Men vi sätter igång mechanized här så vi har allting rullande. Oh god, vi måste ju komma ihåg att vi vill ha den här researchen på electronic. Det var väl en till här som gav oss jävla rabatt. Var det inte den här? Radar Technology Encryption Method and Decryption. Jaha, det är bara ett basic dance som gör gratis. Ah, men fan, AB radiotjänsten är nog väldigt värt att göra ändå. Jag menar, jag tänkte bara att armen kommer att bli så jävla underbart och få två stridsvagnar bättre än resten av Europa. Vi måste ju dock ersätta alla som var innan, men fuck man, vi kommer att köra i förbi så jävla fort och så fort vi plockar något och landar runt omkring oss. Jävlar vad ni ställde folk där, det verkar som att ni var beredda på att de här skulle vara lite värre på den sidan. Eller nej, har du legit skapat två fronter? Ja du, det är helt okej med mig, bara du liksom håller koll på det. Håll koll på den där förbannade jävla ryssen nu som inte hoppar på Tyskland. Ni har verkligen hoppat upp här, men ni har inte hoppat på Tyskland än, vilket betyder att inte jag vågar göra någonting. Vilka är det egentligen som slåss här om vi kollar på diplomacy? Så. Det är ni mot världen. Är du med i det? Ja, det är du. Och så vet du lite grinig på Italien. Armed efforts, perfect construction. Oh baby. Special training hade varit jättebra när ingen betydelse av mechanized model skulle göra att vi får framtidsgrejer. Nej, vi behöver radiotjänsten. Vi vill ha den här underbara gratisrabatten. Kolla jag bara på stridsvagnen nu. Ja, två dagar tar det för den här stridsvagnen. Vi skulle kunna ha den, men vi vill nog ha den bättre stridsvagnen på två dagar. Det är så jävla broken and I fucking love it. I mean love with the cocoa. Just, vi skulle drömma igång den här nukliga grejen också. Jag antar att vi skulle kunna börja med decryption sånt där det är väldigt viktigt i kriget och kanske börja bygga bättre flygplan än det här. Nej, det ska vi först ta rabatten på innan vi börjar röra. Alltid rabatten. Vi skulle dock kunna göra bättre än naval invasion för det är alltid bra att ha första steget där. Du bättre stridsvagnar. Och bara, du måste lansera om du är stridsvagnar nu trots. Nej, för vi ska komma på en ännu bättre deal om 6 dagar. Det är så jävla broken. Åh, vi behöver inte ens ändra för att vi ska researcha det på 6 dagar. Vi hade på dock bara 2 rabatter, men det var därför det var så bra att ta så jävla tidigt. Nu ligger vi långt före alla andra i Europa. Bam. Titt, 500 dagar. Vi ligger 3 år före med våra stridsvagnar. You don't fucking stand a chance, motherfucker. Vi behöver bara 500 uppgraderade. Vi kommer dock behöva mycket mer olja. Det betyder att vi faktiskt behöver importera olja. Det är ju oljan i Norge räckte inte till. Vi behöver alltså inte jobba med det här trots att det är en väldigt saftig rabatt. Vi skulle kunna öka construction speed mer eller så skulle vi få dem att fungera snabbare. Det har vi ingen anledning. Artilleri skulle vi kunna klämma upp en extra. Men vi har ingen som jobbar på det här stället nu och det är en väldigt viktig del i vår armé. Så jag tror att vi tar Signal Company jämt tidigt. Så det var inga fler resurser vi behövde. Nej, perfekt. Det är som vi skulle... Oh my god, vi kan ju inte ta ett enda krig nu utan att dra oss med i världskriget. Men jag tror att Great Finland, om de gör en ally så tror jag nog att vi skulle kunna göra om oss till kommunister. För jag tror inte Hitler kommer klara av det här redan när jag ser naval invasion. Så ni har ju liksom inte plockat Frankrike, men plockar ni Frankrike då ligger det ju bra till. Jag menar, jag skulle kunna slå väldigt hårt på Sovjet när de inte är beredda. Belgien has capitulated. Och då kanske inte jag heller kommer i konflikt med United Kingdom, alltså de allierade, om jag går emot Mr. Ruski. Utgå! Eller nej, gå in menar jag. Goddammit, never follow order. Jag menar, bam, hela tyska armén fokuserar här och jag smyger in och så plockar vi basically allting här som olja. Hungary joined the Axis. Ja, det ser ni, de blir ju bara bättre och bättre. Och jävlar vad Frankrike äter upp konstigt. Man brukar ju alltid äta sig upp på andra sätt, men det är andra gången de äter upp som det här jävla vänster sätt. Vi har massa points över. Det finns en sån här max power vi kan ha, det hoppas jag verkligen inte. Åh god, den här radiotjänsten kommer ge oss massa gratis grejer. Åh, vi sparar in så jävla mycket tid på det här. Det är så broken. So broken, I fucking love it. Åh, spelar med ond musik ni kan. Det är ingen idé. Vi kommer få världens bästa jetplan hur tidigt som möjligt. Det betyder att vi faktiskt måste research på jetsen. Nej, goddammit. Vi har landing craft nu i alla fall så vi drämmer igång det här. Bättre ubåtar, kanske. Ja, det är 50 dagar, sure.
istället för 130. En extra jävel, ja. Du kan gå till Norge, även fast ni inte är en invasionsplan, så är det alltid bra att ni förbereder. De verkar ha flotta hela armén, de kanske var med i invasionen där. Kom igen, kläm ner Frankrike, de kan väl inte ha så jävla med Unity när ni ser disjoint government, fast de har en weekly change, vilket är väldigt bra för Frankrike. Det kanske är nog det som gör att de håller sig i liv. Ämnefabrik i per provins i hela världen. Titta här, 3 år före kost lika mycket som om vi skulle ta vilken som helst samma år. Och jag menar, den är ju gångdyrare. Construction speed, vi behöver få igång den här jävla jätten, för vi är så nära på att gå in i konflikten nu. Vi bara sitter och eskalerar nu våra trupper så att de inte kommer kunna klara av det. Det är nästan att vi skulle kunna börja med 42 här, 2 år före. Ditt jävla mobilit, baby, ta på mig. 53 dagar. Piercinger blir färdig. Invite to faction? Nej, jag är inte intresserad av att vara demokratisk för tillfället. Eller vi skulle ju faktiskt kunna vara demokratiska. Och sen blir fascistiska och döda allihopa. Det är ju någonting vi skulle kunna göra, och då tar vi ingen sida på någon här. Vi tar en ny Kanishnikovs. Fast vi fick ju nyss den här rabatten, så jag tror att det är dags att vi snor på oss ännu mer research på 5% rabatt bara 7 dagar. Oh baby. Nu ska vi göra jävla krut här och få våra jävla jättegrejer fungera, och sen får vi igång jävla kärnvapen. För kärnvapen är bra, för det får vi research grejer för. Oh god, vår armé har börjat producera så mycket så den börjar faktiskt gå ner. Alltså, vi skulle vi gå med allies, vet du, kommer vi till konflikt med Sovjet här, klämmer in där, sen äter upp Sovjet och sen äter upp allies. Det skulle ju faktiskt vara roligt att trasa spelet demokratiskt en gång. Ja, det skulle nog fungera. Ja, titta den där 5% rabatten. Jag tror att vi tar en 5% rabatt med 7 år ahead of time. Jävlar vad saftigt. Oh baby. Oh. Vänta, pausa nu, jag gjorde så jag råkar slå på bordet bara därför jag gick igång. Vi har 70%, vi kan garantera få 100% ifall vi verkligen investerar allting i det. Oh my god, med nuclear, så vi kommer få 100%, vi kommer researcha allting som finns. Vi kommer ligga så före, det här är ju broken. Oh my god, demokratiskt broken. Om vi gör trade deals en sån kommer vi få ännu mer research. Vi kanske borde helt enkelt köra demokratiskt och vara research. Så den här får vi inte ens göra nu, den är väl helt enkelt locked. Nej, vi behöver bara streamline production för att göra det. Och det vill säga att vi har fortfarande rabatten kvar. Så, vad heter den? Streamlined manufacturing. Är det du som är streamlined manufacturing? Vi behöver alltså få tag i den innan vi får göra den. Du, jag börjar researcha för den, för den... Ni har redan sett kraften hos rabattkuponger. Jag ska fan visa er rabattkuponger så att ni inte kan stå upp längre. Och vi kan fortfarande öka vår armé jättestor. Sjölejonklass 2, jättetrevligt. Oh god, mer vapen. Oh, jag blir helt extas av er nästan. Vart har vi våra fjulbåtar i vattnet? Där har vi. Ännu bättre variant. Ja, ni förlorar lite produktion. Det är ingen skillnad, för vi vill faktiskt ha ordentliga grejer. Mekanized, de här skulle vi också kunna göra mycket billigare. Så vi ska börja göra om alla de här alldeles strax. Ja, om vi skulle kunna sno på oss lite mer research gain här. Och de här kommer vi också åt väldigt bra. Där är vi helt färdiga. Den här rör vi inte, för det ska vi spara upp pointsen. Vi kanske skulle göra artilleriet lite bättre då vi faktiskt använder som support i många divisioner. Eller bataljoner. Okej. Vi har så jävla koll på det. Åh, oh god, Per Albin Hansson. Bästa ministern vi kunde ha haft i hela vårt liv. Jag vet att han har ställt många soldater, men jag tänker inte attackera er. Okej, det kommer jag troligtvis göra. Men jag tänker inte berätta det för er innan jag gjort. Så, 38 dagar. 75%. Det måste vara capad vid 75%. Det kan ju inte låta det gå längre. Det är ju helt jävla retarden. För vi kan garantera på flera sätt få på mer points. Så kan vi få 100%. Och då har vi ju vunnit spelet. Frankrike kapitulerat. Vilket betyder att jag är mer inclined att bli fascist av mig. Men för tillfället håller vi oss lugnt. Vi kan plocka upp när som helst och börja mörda folk. Den här fina förberedningen. Jag menar, vi har redan plockat ett par länder här. Constructions, kom igen. Det har ju gått en dag nu 20 gånger. Den här dagen tog 15 gånger så lång tid. Det kommer ju ta lite extra kostnader som vi kommer garanterat kunna få tag in. Ännu mer construction speed. Yeah, wait. Don't mind me. Om vi kan bygga saker ännu fortare. Vi behöver egentligen inte bygga saker ännu fortare. Jag tror att vi bygger lite för fort till med. Men där har vi 50% rabatt. Vi kan ju bara kolla här. Bam! Om du ser, det skulle kosta mycket mer. Vi gör mycket mer nu. Perfekt, då får fabriken fingrar bättre. 40 dagar sedan använder den. Sen får vi se steamliner, vad fan det är. Så att vi kan få den där rabatten. Och sen kommer vi börja jobba på nuclear, så vi kommer få ännu mer rabatt. Vi har artilleriet ännu mer, trots att det ligger för i tiden. Vi är så jävla välfärdsaktiga. Åh, min välfärd kryper runt i mig. Jag menar de här. Åh, god, det är ju 240 dagar. Det var väl 100. Oh my god. Men den här landdoktrinen blir ännu billigare. Men det behöver vi inte bry oss om. Fall of Paris. Paris.
God, vi har ingen stans kvar att sätta våra nuclear reactors när det väl blir dags. Men jag tror att vi klämmer in, här kan vi ha en extra, här kan vi ha extra, här kan vi ha här, här. Och där kan vi ha två extra till med. Gotland kan vi inte göra en till, här kan vi göra en till. Vi måste alltså leta ställen så vi bara skulle kunna sätta saker. Jag tror att vi kan bygga en järnväg och sånt över hela nationen så vi får välfungerande på grund av att jag har så många fabriker över. Det dog den, uppställning, bra, rakt in och döden, det blir perfekt det. Nu får vi rabatt på sån där. Åh, nu har vi nuclear, nu har vi nuclear. Vi kommer få rabatt på nuclear, åh, baby. Frågan är här när vi har nuclear är om vi egentligen skulle research, avbryta den och researcha en bit in i nuclear här. Så att vi kommer typ se här, 5% rabatt. Så vi får den och sen så snor vi på oss den. Nej, men det är så många dagar, vi kan inte vänta så långt. Vi behöver roffelstompa allt det här. Vi drömmer igång där, så vi snodde rabatt på flyggrejer var det, va? Om jag minns rätt. Det där är ju fusiongrejen och sånt som också går väldigt fort här. Vad var det vi snodde rabatt på? Det var väl här inne har jag för mig. Här, jetmotorer. Ja, 100% en dag. Nej, den kan vi göra när vi får den här för er om vilken dag som helst. Fyra dagar. Herregud! Vi är så jävla överlägsna mot alla andra länder. Då också har vi inte manpowern. Så vi måste vänta på rätt sida. Låt dem döda oss. Vi är demokratiska för en gångs skull. Så vi tar den. Du. Ja, det var trevligt. Fin research där. Ja, vi tar väl den också då. Du. Ja, det var väl trevligt. Vi hade inga fler nu, va? En jetmotor skulle vi nästan kunna börja göra, men vi behöver flygplan också då med all rabatt de tillför. Vi gör mer koncentrerade fabriker så vi kan få in mer och producera mer. Jävlar vilken armé vi kommer kunna driva. Speciellt med alla extra buffer som vi behöver så, men vi måste fan ockupera effektivt. Så efter den här nu så kommer vi kunna göra allt det andra. Så om 177 dagar så kommer vi få 7,2% mer rabatt. Nej, alltså det här måste vara maxcapad. Det måste jag seriöst vara. Ska vi räkna ihop det? 25 35 45 55 60 65. Jo, men den måste vara capad. Nej, det är den. Det behöver inte göra för det blir jämnt över. Åh, god, jag orkar inte räkna. Jag räknade ihop alla fem sen glömde jag bort vilka jag hade räknat. Och då bara, kom du, men det var det här det var, tror jag. Din jävla idiot. Ah, det var det var. Yeah, thank you. That was my second guess from now. Second guess from no guess. Stridsvagnel, oh, den ligger väldigt bra, bra i priser den, vet du. Titta, han har support equipment. Don't mind if we do. Så när den här drömmer igång så får vi den här med. Nej, förlåt. När den här blir färdig. Åh, den superrabatten. Det betyder att vi måste uppgradera all infantry equipment nu. Men jävla vad vi producerar. Vi skulle ju kunna sätta dig på maxproduktion också. Vi har inte en enda som är ett flygplan. För att det är så kass. Så vi ska ju sätta det här, vår research senare på svenska flygvapen. Vi skulle kunna göra mer fler military factories också. Men jag kommer också kunna ge väldigt många bildinslag. Men det här bara boom. Research. Åh, Kalashnikovs. Vi ska kolla här, vad fan vi kunde få igång bättre vapen. Vi fick en extra research gubbe här nu, vad fan skulle vi sätta dig på? Var inte det nuclear? Jag såg att vi hade rabatten där. Bla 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 bla, nuclear, den var inte du än, nej du var inte färdig med den än. Yeah, why the hell not? Let's do it. Du skulle i alla fall bli bättre med din skjutvapen, så jag vet att vi fortfarande kan drämma in igång då, men det kommer ta points och byta ut dem, så vi måste vänta en stund innan vi byter ut dem helt och hållet. Eller börja byta utan för första början. Och vi har så jävla många points över nu också. Det är så jävla perfekt. Bra att du går till den norska armén. Vi ska kanske snart fylla på den finska här också. Vi kan inte lita på sandvinerna. Eller vad fan är det som håller på där nu? Jag är dock inte van att Finland heter som de gör. Det kom som en chock faktiskt. 50% rabatt. Du menar väl 100% rabatt. Så nu har vi gjort hela den här researchen ner dit. Vi skulle kunna developa den här, men vi äger inte den andra området. Men vi skulle kunna Island mer byggnadsvänligt. Så vi skulle kunna protect Island. Här får vi lite mer civilian factors, men vi behöver ingen fler civilian factors för vi har för mycket för tillfället. Det här skulle dock vara värd att göra, och de här skulle också vara värd att göra för att vi skulle få så många fabriker. För jämt kolla ifall det finns något mer här. Oljebolag, synthetic oil kommer vi väl använda förr eller senare. Det är factory output. Jag menar, mechanized vehicles kommer vi använda. Det är bara lite points. Jag tror att det här skulle nog vara en av de här som vi skulle faktiskt vilja köra in på här. Synthetic oil, ja, det är trevligt. Det är väldigt trevligt. Vi får tänka på att vi har flottan här också. Men jag tror nästan att det är dags att fan, ska vi develop? Nej, vi sätter igång militärfabriken. Nej, vi behöver mer research. Vi behöver mer gratis. Vi behöver fikan här borta.
Oh god. Den är jättetrevlig, men vi behöver inte riktigt ta den för tillfället. Fundraiser, oh my god. Vi tar Synthetic, vi kommer ju alltså producera det. Sen tar vi Armed på den. Nu väntar vi bara tills vi får en research slot, så gör vi lite nuclear och får mer rabatt. Jag är ganska säker på att den är capad på 75, för annars måste det vara broken. Det kan inte gå förbi 75. Det kommer säkert gå förbi 75.